Glimt Värmland presenteras i samarbete med Din försäkring är Värmland, med din nöjderst kundera på bil- och företagsförsäkring. Och Skogals Folkets hus. Fredag den 12 oktober visades de nya stora ledbussarna upp som ska trafikera snabbbusslinjen Karlstadstråket med start den 9 december. Bussarna som är helt eldrivna är de första i sitt slag i landet och kan ta upp till 140 resenärer. Den första etappen i det nya Karlstadstråket som ni ser här på filmen går mellan Rud och Stora torget, men flera sträckningar är planerade i framtiden. Den här bussen kommer att trafikera det vi kallar Karlstadstråket, en ny snabbbusslinje i Karlstad som går mellan Stora torget och Ruds bytespunkt. Och vi brukar säga att det är första delen i ett större linjesystem. Alltså på sikt så hoppas vi att kunna bygga ut det här. Så att det är inte bara tänkt att vi går bara mellan torget och Rud, utan kanske lite längre i framtiden. Och bakgrunden till det här är ju att vi vill utveckla kollektivtrafiken och göra det så smidigt och enkelt som möjligt att resa med Karlstadbuss. Och i det här så ingår det ju också att bygga om gatunätet mycket, så att, vilket ju många säkert har sett i stan att det har byggts om väldigt mycket. Innan vi går in på det, så turtätheten här kommer att vara bra på den här snabblinjen? Ja, som bäst så har vi 6 minuters trafik, så den går var 60 minuter i hög, när det är hög trafik, alltså när det är som mest resenärer. Så att, det är ju en förbättring mot tidigare. Morgon då och eftermiddag, rusningstid? Precis, morgon och eftermiddag. Om vi tittar på stan här nu då, bron i Haga till exempel, när kan man börja åka på den? Ja, det här är ju tänkt att det ska, själva byggprojektet ska vara färdigt i slutet av november. Så att det är ju, det kommer fortfarande tyvärr vara lite svårt att ta sig fram även nu. Men som jag tror att många har sett i alla fall, så börjar det i alla fall visa sig hur det ska se ut. Det är ju, Haga är ju ett sånt ställe där det har pågått väldigt mycket byggnationer under året. Men också uppe vid Rudsberget eller Rudsmotet, Nobelplan, har det ju också varit väldigt intensiv byggperiod under hela året egentligen. Så att, men även där börjar man se att det är lite förändringar gjorda och man börjar se hur det ska se ut. Haga oss över bron då, så Rutsvägen och sen upp emot Motet och Nobelgymnasiet, Rutskolan och vidare. Ja, det stämmer. Hela vägen upp till det vi kallar Ruds bytespunkt. Och anledningen till att vi kallar det bytespunkt är ju för att man där kan byta till regiontrafik. Så om du går på Sundsdälkegymnasiet till exempel, så kan du byta redan där om du kommer från Molkom eller Filipstad. Mer som får plats på bussen också faktiskt. Ja, 140 personer tror jag den är drygt registrerad för. Så att, det är väldigt mycket folk som får knö in sig om vi ska fylla hela. Jag ska inte gå händelserna förväg då, men det är premiär för det här 9 december. Men vart är nästa snabblinje då? Ja, det finns ju inget beslut fattat om exakt vart det kommer gå. Men det finns ju en plan om att gå ända från universitetet, Kronoparken, bort till Bergvik. Så att, men vi får se vart vi bygger härnäst. Vilken buss! Ja, den är häftig. Vi är jättenöjda med den här bussen som ju är först i sitt slag i Sverige. Så vi är jättenöjda. Mm, du kan väl berätta lite om bussen. Den är ju den största jag har sett här i stan. Mm, ja, den är häftig. Den är en 18 meter lång elledbuss då, som kommer att köras helt på el och laddas uppe på Ruds bytespunkt med våra snabbladdare där. Totalt har den 140 platser ombord, varav ungefär 40 sittplatser. Ja, det är ett lite annat upplägg här när det gäller inredning och så där. Det är lättare med barnvagnar till exempel. Mm. Ja, vi har satsat på att försöka få in så många som möjligt i den här bussen. Den kommer ju att gå förbi 3 stora skolor i Karlstad, så att det är ett stort behov av att få in många passagerare. Så den är väldigt rymlig. Sen så har vi ombordstigning i 4 dörrar på den här bussen, vilket vi inte har på någon annan buss då. Och det är ju för att underlätta ombordstigning och avstigning, så det går så snabbt som möjligt. Pris ska vi inte prata om, men när det gäller elen här, hur långt går den på en laddning och hur laddar ni? Den går ungefär 5 mil på en laddning. Nu kommer inte vi att köra så långt, utan vi kommer att köra ett varv då från Ruds bytespunkt ner till torget och tillbaka innan vi laddar det igen. Och då kommer den att behöva ungefär 5 minuters laddning där uppe på bytespunkten där. We'll be right back.
Glimt Värmland presenteras i samarbete med Din försäkring är Värmland, med din nöjderst kunderna på bil- och företagsförsäkring och Skoghalls Folkets Hus.